Jag ska berätta något för dig. Den är i Schweiz bestämde jag mig för att begå självmord. Jag hade hittat en liten bil. Satt ut i stup. I största lugn gav mig en väg. På eftermiddag. Dalen låg redan i mörker. Jag var tom. Utan skräck, ånger eller förväntan. Så gav jag mig av mot stupet. Trampade gasen i botten och fick motorstopp. Tvärstopp. Växeln bromsade, förstår du. Bilen hasade med till lösa grus och blev hängande på kanten. Med framhjulen utanför. Jag kravlade mig ur. Böjde själva hela kroppen. Jag var tvungen att sätta mig till bergvägen på andra sidan vägen. Där satt jag gäspade flera timmar av andnöd. Varför berättar du det här? Jag ville tala om för dig att jag inte längre har några fasader att bevaka. Sanningen innebär inga katastrofer. Men det här har inte med Karin att göra. Jag tror det. Det förstår jag inte. Ur min tomhet föddes någonting som jag är svårt att röra vid. Kalla min namn. En kärlek. Till Karin. Och minus. Och dig. En dag kanske ska jag berätta för dig. Jag vågar inte göra det nu. Men om. Jag menar om det nu är som jag hoppas. Jag vill lämna saken tills vidare.